Så där. Metalliska material. Och Anna Pons, jag kommer från Järnkontoret, stålindustrins branschorganisation. Men jag har inte stålhatten på mig nu, utan jag har metallhatten. Så jag är här som biträdande programchef för Metalliska material. Jag känner igen flera av er. Ni medverkar i vårt program också, så för många av er kanske en del saker är bekanta här. Vårt program är konstruerat kring agendan nationell samling kring metalliska material, som identifierar 7 steg som är viktiga för att öka metallindustrins konkurrenskraft. Och där har vi dem. Det handlar om att utveckla erbjudandet, att öppna värdekedjan, öka materialutvecklingstakten, öka flexibiliteten, öka resurseffektiviteten, minska miljöpåverkan, och sist har vi också ett steg som riktar in sig på attraktivitet och kompetensförsörjning. Vårt program började samtidigt som Strim och Pia. Vi är syskon, eller femlingar födda 2013. Så vi utvärderas just nu, och vi håller också på att uppdatera den här agendan. Ni verkar ligga steget för oss där. Om jag förstod det så har ni redan uppdaterat den, men det håller vi på med nu. Men de här 7 stegen, de kommer sannolikt ligga fast. Ja, det metalliska material har 4 programägare, skulle man kunna säga. Det vill säga initiativtagare till programmet, och som också sitter representerade i den lilla styrelsen. Sen har vi ett bredare råd som vi använder oss av för att välja insatser och så. Det är Järnkontoret, och vi är också programkontor. Och sen är det Svenskt Aluminium, Svenska Gjuteriföreningen, och sen är det en konstellation som inte är en branschorganisation, utan det är en agenda som vi har adopterat in i vårt program, som handlar om tooling, alltså metalldelarna utav toolingindustrin. Så de är också med i programmet. Så metalliska material är ett ganska tydligt namn. Det säger ungefär vad vi håller på med, det vill säga metalliska material. Men vi brukar illustrera ungefär så här, att vårt innovationsområde rör då de metalliska materialens värdekedjor och även restprodukterna. Jag gjorde en liten fin gul markering där kring råvaror. Jag tänkte det är ungefär där som gruvindustrin kommer in. Men sen medan jag satt där så insåg jag att jag tänkte lite kort. Tänkte inte färdigt, för ni finns ju även som slutanvändare av hårdmetaller och annat. Så att vi har mycket gemensamt. Och vi har ju också hållit en gemensam utlysning en gång med Sipstrim, som hette... Det är mitt favoritnamn på utlysningen faktiskt. Den heter Från prospektering till återvinning metalliska material i ett livscykelperspektiv. Så det finns många beröringspunkter mellan våra program. Och jag tror att många av era idéer kan platsa även i metalliska material. För att det är en ganska bred palett. Det blir givetvis så att det är liksom materialfrågor som ligger i centrum alltid i vårt program. Och sen tyngdpunkten ligger ju ofta liksom på själva metallproduktionen, alltså i stålverket eller så. Men vi kommer ofta in på användning, och vi kommer ofta neråt, nu ska vi se, uppströms i värdekedjan även till råvarorna. Men vi har en stor bredd av projekt. Jag tror att vi sammanlagt har startat närmare 150 projekt vid det här laget, så det är ett ganska stort program. Det handlar om allt ifrån det här liksom att röra i de metallurgiska grytorna på olika sätt. Projekt som har med styrning att göra, kvalitetskontroll, ökat utbyte och sånt. Men vi kan också göra så här. Den här typen av projekt där vi har samarbetat med designern Naim Yousefi, som har tagit fram den här klänningen med metallpaljetter som han har utvecklat tillsammans med Först Alpin i Munkfors, och som har rest runt och varit på såväl Melodifestivalens final som på Oscarsgalan och lite annat. Så det finns väldigt stor bredd, och i och med att vi jobbar också med restprodukter så finns det en väldig variation på projekt i programmet, vad de handlar om. De insatser vi har, alltså det är väldigt likt som Sipstrim och Sippi och de andra sipparna. Men jag försökte ta fäste på lite det här som är liksom det som är återkommande. Och varje år har vi en konferens som vi håller i mars. Vi håller den på samma ställe alltid hittills, och nästa år sannolikt också, nämligen på Lidingö. På Lidingö, så är jag med ett riktigt Lidingö i dessutom. Ja, de på Lidingö. Men det är en väldigt välbesökt konferens, och det är jätteroligt om ni också vill komma dit. Ni från gruvindustrin.
Vi håller både med tematiska öppna utlysningar, det vill säga att vi riktar in dem lite snävare, och sen håller vi mer breda. Sen 2 år tillbaka har vi börjat hålla en så här utlysning mot hela programmet. Sök vad ni vill, utom det som vi just har utlyst mot i en inriktad, mer tematiskt inriktad utlysning. Vi hade faktiskt en tanke om att nu kanske programmet är så moget att vi kan köra bara öppna, helt breda utlysningar. Men eftersom vi har gjort en intern utvärdering så upptäckte vi att när vi snävar av utlysningen lite mer och ställer lite större krav på vad som ska vad som får plats helt enkelt, så verkar det som om innovationshöjden stiger lite grann. Alltså man blir tvungen att ta lite större steg. Så därför har vi valt att liksom behålla de här tematiska utlysningarna. Men samtidigt då har den här breda möjligheten varje år. För att man, om man haft, liksom, för att man inte ska behöva otur 5 år i rad. Att det handlar om något smalt som inte, där inte jag kan söka helt enkelt. Och årets tematiska utlysning, den heter sådär. Höga och säkerställda produktprestanda i ett värdekedjeperspektiv. Den stänger väldigt snart, så att det är ju inte det blir väldigt svårt att hoppa på det nu om man inte redan är igång. Annars kan jag tänka mig att ni från produktsidan skulle kunna, alltså de slutprodukter som ni använder er av skulle kunna ställa, haft väldigt bra projekt här. Någon utav er kanske söker, vem vet. Idén med den utlysningen är att utgå väldigt tydligt från den här värdekedjebilden och kravställningarna bakåt i värdekedjan för att just få en ordentligt kunddriv på materialutvecklingen. Men så har vi den här breda utlysningen också, och där fungerar det så att sånt som bedöms ha kunnat sökas i den här tematiska, det är inte exkluderat från den breda utlysningen, men det i en jämförelse kan det nedprioriteras vid bedömningen. Så är det skrivet. Den stänger 14 augusti, så där finns fortfarande möjligheter att delta. Som alla andra SIPPar har vi en del enskilda projekt också, lite olika karaktär. Sen en annan sak som vi har gjort mycket inom programmet är ju liksom att jobba med färdplaner och plattformar för olika saker för att samla oss. Liksom. Och där, jag vet att ni har pratat om kompetensfärdplanen som är ett samarbete mellan STRIM och metalliska material. Vi har även tagit fram bidragit till att en färdplan för additiv tillverkning har tagits fram i programmet. När det gäller plattformar så har vi till exempel håller vi på och bygger. Det går sakta men säkert en plattform för att samarbeta kring industriellt utnyttjande av de stora anläggningarna i Lund och andra storskaliga forskningsanläggningar runt om i världen. Den kallar vi Metal Beam, så om någon är intresserad av att vara med där så kan ni gärna kontakta mig och bidra till att fortsätta arbetet. Vi är inte alls riktigt klara med hur vi ska jobba i Metal Beam, så att det går att påverka. Vill ni veta mer om oss finns vår hemsida www.metalliskamaterial.se, som namnet som det låter helt enkelt. Vi försöker vara väldigt tydliga med vad vi är. Och det, jag tror jag slutar där, så kommer vi ännu lite närmare lunchen. Ja, tack så mycket.